Tack. Vi ska få möta Fader Berg igen. Den här gången ska han spela violoncell, det där instrumentet. Och det blir i Fredmans epistel nummer 2. Till Fader Berg rörande fiolen heter den. Och handlar om musikanten Fader Berg som sitter i ett danskapell och spelar sin violoncell. Nå skruva violen, hej spelman, skynda dig. Kära syster, hej svara inte, nej svara ja, så blir vi glada. Sätt dig du på stolen och stryk din silversträng. Röda stråken stäng och med armen sväng, gör ej fiolen skada. Du svettas stor sak, i brännvin skall du bara, ty under detta tak är bakilada. Zum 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 zum. Ganska riktigt, ditt kall är viktigt, både för öra, syn och smak. Bland nymfernas skara är du omistlig man. Du bort vill och kan mer än någon annan de unga hjärtan binda. Och kärlekens snara på dina strängar står. Varje ton du slår du ett hjärta får att konstigt sammanlinda. Just på en minut små ögon bliva blinda. Och flickorna till slut det blir så trinda. Zum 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 zum. Hur du bullrar men nymfen kullrar och du skrattar med din trut. Jag älskar det sköna men vinet ändå mer. Jag på båda ser och åt båda ler men skiljer ändå båda. En nymf i det gröna och vin i gröna glas. Lika gott kalas, båda om mig dras, ge stråken mera koda. Konfolium tag där, ut i min gröna låda. Och vinet står ju här, jag är i våda. Zum, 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 zum. Supa, dricka och ha sin flicka, i vad du sang till frid man lär. Tack Fred Åkerström och Trio CMB.